se vad det här blir. Jag har en potenslag som säger A upphöjt till X inom parentes upphöjt till Y. Det är samma som A upphöjt till X gånger Y. Så här då så får jag 2 upphöjt till en tredjedel multiplicerat med 6. Och det här är detsamma som 2 upphöjt till 2. Sådär. En tredjedel gånger 6, det är ju 2. Alltså 6 tredjedelar som är 2. Så potens 2 upphöjt till 2.